Das Kind beschmiegten Hürden.
Das Haus und funden das Kindlein.
bilar på räcket till bron över blanka vatten. Ligger som en nappensin ut i sommarljusa natten. Säg Katarina, tror du att denna leksaksboll som lyser verkligen är månen som hänger i fjärran rymd och fryser? Kanske, kanske kan hända, det glittrar omkring Katarina. Saker som vi gärna vill ha kan ganska nära skina. Men Katarina, jag längtar inte efter månen bleka. Men du kanske gärna vill en lustig stund få leka. Månen rullar på räcket till bron över blanka vatten. Katarinas ögon speglar stjärnorna i natten. Och Katarina själv är en stjärna som man inte fattar. Fjärran glitter i det öga ser på mig och skrattar. Till havets strand, folket går till kamp. I befrielsearmén är vi söner av vårt folk. Vårt hat är svartare än natten. År har gått sen USA angrepp oss. Vi är beredda på fortsatt strid och sorg. Tillsammans låt oss rycka fram. Hör du åskans dån? Tillsammans befriar vi Sydvietnam. Tillsammans befriar vi Sydvietnam. Da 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 da. Bam bam di di da di da da di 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 da di di da. Bam bam di di da da. Bam bam di di da.